välkommen till Bredband 2. Alltså älskling, måste du alltid sjunga den låten när man ringer? Ja, det måste jag göra för att vi letar efter leverantör. Men snälla, som lyssnar så som alla bör. Men jag orkar inte. Om vi någonsin får besvär, jag ändrar texten. Vad fint. Då kommer de att finnas där, för deras mål är att förstå. Men du jobbar inte ens där, du måste sluta svara så. Ja, när jag har fått Bredband 2.